Hej allesammans och välkomna tillbaka till Sagosverige. Innan vi dyker ner i det djupa blå, glöm inte att prenumerera på kanalen och ge videon en tumme upp. Det hjälper oss att simma vidare mot nya äventyr. Idag ska vi lämna landbacken helt och hållet. Vi ska till en värld där man kan andas vatten, där man sover med öppna ögon och där vissa kan byta kön bara för att det passar bättre just då. Vi ska prata om varelser som var här långt innan dinosaurierna ens var påtänka. Vi ska prata om fiskar. Tänk er, det finns fiskar som kan flyga, nästan. Fiskar som klättrar i träd, fiskar som lyser som neonlampor och fiskar som är så gamla att de borde vara fossiler. I Sverige har vi allt från den lilla mörten till den gigantiska malen. Men hur mycket vet du egentligen om vad som händer under ytan i Mälaren, Vättern eller Östersjön? Sätt på er cyklopet och simfötterna, för nu dyker vi. Här är 12 bubblande fakta om fiskar som kommer få dig att tappa hakan eller gälarna. Fakta 1. De har funnits här i en evighet och lite till. Fiskar är inte bara gamla, de är uråldriga. De har simmat i våra hav i över 500 miljoner år. För att sätta det i perspektiv, dinosaurierna dök upp för cirka 230 miljoner år sedan och dog ut för 65 miljoner år sedan. Fiskarna var där före, simmade runt medan T-Rex regerade och fortsatte simma glatt när asteroiden slog ner. En av de coolaste levande fossilerna är kvastfeningen Latimeria. Forskare trodde att den dog ut för 66 miljoner år sedan, tills en fiskare plötsligt fångade en utanför Sydafrika 1938. Det är som att hitta en levande dinosaurie på bakgården. I svenska vatten har vi stören som tyvärr är nästan utdöd, men på väg tillbaka tack vare projekt, som ser ut som en pansarklädd riddare från urtiden. Fakta 2. De kan drunkna. Ja, faktiskt. Det låter helt galet, men fiskar kan drunkna. Fiskar behöver syre precis som vi, men de filtrerar det ur vattnet med sina gälar. Om vattnet är syrefattigt, till exempel i en övergödd sjö en varm sommardag eller under tjock is på vintern, kan de kvävas. Men det finns också fiskar som måste upp till ytan för att andas luft. Labyrintfiskar som den populära kampfisken i akvariet. Och lungfiskar har organ som fungerar lite som våra lungor. Om du hindrar dem från att nå ytan, drunknar de. Och vissa hajar, de måste simma konstant för att vatten ska strömma över gälarna. Om de stannar dör de av syrebrist. Snacka om att ha ett stressigt liv. Simma eller dö. Fakta 3. De pratar med varandra och det är inte tyst där nere. Vi brukar säga tyst som en fisk. Vilken lögn. Havet och sjöarna är fulla av ljud. Fiskar pratar genom att knäppa med fenorna, gnissla med tänderna eller vibrera med simblåsan, den lilla ballongen de har i magen för att flyta. Sill pratar till exempel genom att fisa. Ja, du hörde rätt. De släpper ut gasbubblor från analöppningen för att skapa högfrekventa ljud som hjälper stimmet att hålla ihop i mörkret. Det kallas FRT, Fast Repetitive Tick. Så nästa gång du äter inlagd sill på midsommar, skänk en tanke åt deras unika kommunikationsmetod. Fakta 4. De har superminne, glöm myten om 3 sekunder. Alla har hört myten. En guldfisk har bara 3 sekunders minne. Det är helt fel. Forskare har visat att fiskar kan minnas saker i månader, till och med år. De kan lära sig hitta i labyrinter, känna igen olika former och färger och till och med komma ihåg vem som var snäll mot dem. Laxar har ett av djurvärldens bästa luktminnen. Efter att ha simmat tusentals mil i havet hittar de tillbaka till exakt samma lilla bäck där de föddes. Bara genom att följa doftspåret av hemma. Försök göra det utan GPS. Och karpar, de är kända för att vara så smarta att de kan lära sig undvika fiskekrokar efter att ha blivit fångade en gång. Fakta 5. De kan känna igen ditt ansikte. Här är något som är lite creepy men häftigt. En studie på sprutfiskar, de som spottar vatten på insekter, visade att de kunde lära sig känna igen människoansikten. Forskarna visade dem bilder på olika människor och fiskarna kunde peka ut rätt ansikte för att få en belöning. Även när forskarna tog bort håret eller öronen på bilden.
Det betyder att din akvariefisk där hemma kanske inte bara simmar runt planlöst. Den kanske tittar på dig och tänker: åh, där är Mats, han som ger mig mat. Men vem är den där nya typen bredvid? Fakta 6. De byter kön när det behövs. I fiskvärlden är könsroller väldigt flexibla. Många fiskarter är hermafroditer, både hane och kona, eller kan byta kön under livets gång. Ta clownfisken, Hitta Nemo som exempel. Alla clownfiskar föds som hanar. De lever i grupper med en stor dominant hona och flera hanar. Om honan dör, stackars Nemos mamma, så blir den största hanen en hona. Så i filmen borde Nemos pappa egentligen ha blivit hans mamma. Lite förvirrande för en Disney-film kanske. Även i svenska vatten finns fenomenet. Blågyltan, som lever på västkusten, föds som hona, rödgylta, och kan senare bli hane, blågylta, och skaffa sig ett eget harem. Fakta 7. De har ett sjätte sinne. Fiskar har något vi människor saknar: sidolinjen. Om du tittar noga på en fisk kan du ofta se en svag linje längs sidan av kroppen. Det är ett organ som känner av tryckvågor och rörelser i vattnet. Det fungerar som en känsel på avstånd. Fisken kan känna om ett rovdjur närmar sig bakifrån eller navigera i totalt mörker utan att krocka med stenar. Det är också så fiskstim kan svänga exakt samtidigt utan att krocka med varandra. Det är som om de alla var uppkopplade till samma wifi. Fakta 8. Vissa fiskar är varmblodiga, typ. Nästan alla fiskar är kallblodiga. Deras kroppstemperatur är samma som vattnet. Men det finns undantag. Den mäktiga tonfisken och vissa hajar som vithajen har ett system för att värma upp sina muskler och hjärnor. Och så har vi opa-fisken, glansfisk, som upptäcktes vara den första helt varmblodiga fisken. Den håller en konstant temperatur i hela kroppen, även när den simmar djupt ner i iskallt vatten. Det ger den en enorm fördel. Den kan reagera snabbare och simma fortare än sina frusna byten. En superkraft i djuphavet. Fakta 9. Ålen är ett mysterium. Fortfarande. Den europeiska ålen är en av Sveriges mest mystiska varelser. Vi vet att de föds i Sargassohavet, utanför Amerika, driver med strömmen till Europa, lever i våra sjöar i 10-tals år och sen simmar tillbaka för att para sig och dö. Men ingen har någonsin sett ålar para sig i det vilda. Ingen har hittat deras ägg i Sargassohavet. Det var länge en gåta hur de ens förökade sig. Aristoteles trodde att de uppstod ur lera. Sigmund Freud, ja, han psykoanalytikern, spenderade en hel sommar med att dissekera hundratals ålar för att hitta deras könsorgan, men misslyckades. Ålen håller på sina hemligheter. Fakta 10. De kan leva i frysen. I Antarktis simmar isfiskar i vatten som är kallare än fryspunkten. Saltvatten fryser vid lägre temperatur än 0. Hur överlever de utan att bli isglass? De har ett naturligt antifrysmedel i blodet. Speciella proteiner hindrar iskristaller från att bildas i deras kroppar. Dessutom har de genomskinligt blod. De saknar röda blodkroppar, hemoglobin, eftersom kallt vatten är så syrerikt att syret löser sig direkt i plasman. De ser nästan ut som spöken. Fakta 11. Fiskfjäll berättar historier. Om du tittar på ett fiskfjäll i mikroskop ser det ut som en trädstam i genomskärning. Det har årsringar. Genom att räkna ringarna kan forskare se hur gammal fisken är. Men de kan se mer än så. Om ringarna sitter tätt har fisken växt långsamt. Kanske under en kall vinter eller brist på mat. Om de sitter glest har den haft en bra sommar. På laxar kan man till och med se när de simmade ut i havet och när de kom tillbaka för att leka, eftersom saltvatten och sötvatten påverkar tillväxten olika. Fjället är som fiskens dagbok. Fakta 12. Vissa sover i en sovsäck av slempapegojfisken som lever i korallrev, har en genial lösning för att få sova i fred. Innan den lägger sig för natten utsöndrar den en bubbla av slem från munnen som täcker hela kroppen. Denna slemsäck fungerar som ett myggnät. Den hindrar parasiter från att suga blod från fisken medan den sover. Den döljer också fiskens doft så att hungriga muränor som jagar med luktsinnet inte hittar den.
På morgonen bryter den sig ut ur säcken och simmar iväg. Lite äckligt kanske, men väldigt smart. Fakta 13. Bonus. Sveriges största fisk är en val. Okej, brugden som ibland besöker svenska västkusten är en haj och hajar är fiskar. Den kan bli upp till 12 meter lång. Det är den näst största fisken i världen, efter valhajen. Men var inte rädd, den äter bara plankton. Den simmar runt med öppen mun och silar vattnet, precis som en val. Men i våra insjöar är malen kung. Den kan bli över 2 meter lång och väga mer än en vuxen man. I Emån och Båven simmar dessa giganter runt i mörkret. De kan leva i upp till 80 år. Tänk dig att bada och veta att under dig simmar en fisk som föddes under andra världskriget. Så, mina vänner, nästa gång ni sitter på bryggan med ett metspö eller tittar ner i ett akvarium, kom ihåg, det är inte bara dumma fiskar. Det är uråldriga, kommunicerande, könsbytande, superminnesmästare som har överlevt allt jorden kastat på dem. Vilken fakta överraskade dig mest? Att sillen pratar med pruttar, att clownfisken byter kön eller att ålen fortfarande är ett mysterium? Skriv i kommentarerna. Och har du någonsin fått en riktigt stor fisk på kroken? Berätta! Tack för att ni tittade på Sagosverige. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Vi ses i nästa avsnitt och tills dess, simma lugnt och akta er för slemsäckar. Hej då!